kan få filten. Du får ha filt på det. Just nu är jag bara... Just det, först är det skönt. Hello! Is it me you're looking for? Vad konstiga alla blir när man sätter igång kameran. Va? Inte alla. Inte jag. Så här är jag igen. Hello! Is it me you're looking for? Ja, vi har midsommar lunch, eller? Nej, nu är det inte efter lunch längre. Vad heter det? Eftermiddagskaffe. Ja, är det det vi har ätit? Ja. Tårta. Du trodde det var lunch. Jag trodde man käkade så här sötsaker. Här ser man av tårta. Jordgubbar. Mm, det ser bra ut. Hur kändes femkampen, farsan? Ja, helt suveränt. Jag kände mig som en vinnare hela tiden. Men du förlorade. Det skedde sen på slutet. Jag är en sån där van vinnare, kan jag säga det. Jag vann redan 1995 eller vad sjutton var det någonstans på Öland. Jag har en keps på det, ja, att jag vann. Så jag brukar vinna midsommarkampen. Det gick lite sämre. Jag kom väl två eller kom jag tre. Eller hur många man kunde man komma? Ja, inte mer än åttonde plats i det här heatet. Det är ju inte dåligt. Men det var en bra kamp. Det var bra, rättvis. Det var ordnad till var och men lite förvirrande kanske. Ja. Det var kort och tärning och... Ja, vi undrar hur du gjorde på slutet. Ja. För att vinna. Ja, ja, det råkade bli att det var jag som vann. Det var lite tråkigt. Igen. Kan man hitta på poängen och skriver. Ja, det var ju det som kändes så dumt. Jag försökte hitta en tavla jag kunde sätta upp typ så här. Jag letade efter en stor grej och jag kunde göra det tydligt, men jag gjorde det bara på papper och så blev det tokigt. Ja, men jag hade inte tid. Det var så mycket. Över dig. Det är roligt att du vann. Ja. Ja. Det var jag. Ja, Peter, känner du någonting för det här med... Här ligger Zorro också förresten. Vad kände du? Vilken lek var roligast tyckte du? Jag tyckte den lekande leken var roligast. Den lekande leken? Som jag lekte själv. Som inte var med i. Ja, ah, när du var på toa. Nej, här. Ni har märkt att jag lekte en annan lek. Nej. Kan du klippa bort? Jag tycker inte klippa, vet du. Vi har slutat med klippningen. Vi ska även spela Mölki. Här hade vi då lekarna innan. Men vi har haft det väldigt bra väder och väldigt trevligt och härligt. Och nu börjar det blåsa. Men det har faktiskt blåst och hållit på för jämnan. Hoppas det blåser gött i micken nu. Så här har vi suttit. Helt nyimproviserat bord. Och haft lekar här och nu ska vi fortsätta helt enkelt. Det är ganska skönt att vara här, men det är lite svalt i skuggan så man får hoppa, det märkte ni. Man får hoppa mellan skugga och sol och så. Men det är väl bra. Man har kunnat sitta i skuggan också och bara njuta. Nu fortsätter midsommarlekarna. Ganska lugnt och skönt. Inte så hetsigt på alkohol och sånt där. Så det känns jättebra. Jag läste i tidningen att man ska inte dricka så mycket alkohol på midsommar. Så jag hoppas ni har tagit det lugnt. Men hoppas ni har haft en god midsommar. Skriv gärna var ni var någonstans. Och sätt gärna en tumme upp om ni hade en midsommar överhuvudtaget. Sätt en tumme ner om ni inte haft någon midsommar. Ha det så bra. Vi ses i nästa. Puss.